Jag heter Vicky och det här är min lilla pysselhörna, åtminstone idag. Jag ska sy scrunchies och det kan man göra av precis allt. Man kan sy det av sån här tyg eller gamla gardiner, pappas skjorta, om det är den som ska kasseras, inte annars kan vara dumt, spetsgardiner, gamla lakan, allt, precis allt. Jag har klippt en tygremsa på 12 cm bred och 8 cm lång. Och den viker jag bara ihop och syr ihop till en liten orm. Ingen noga alls. Det här ska vara lätt och kul. Rum. Jag sträcker lite under tiden. Rinkigt. Och backa för att fästa. En viktig del faktiskt från syslöjden. Lägger på trådar. Kul. Och vänd åt rätt håll. Det positiva med en 12 cm bredd är att det är lätt att vända tyget åt rätt håll. Det är bara att använda händerna. Annars kan man ta ett skaft från en stekspade eller trägaffel, vanlig gaffel, vad som helst om man tycker att det här är jobbigt. Ta lite tid. Så. Sen behövs det resår. Jag har klippt bitar. Jag testar runt min handled. Alla har ju olika breda handleder, men jag testar runt handleden. Jag tycker att det funkar bra. Jag tar en nål till det här, det är lättast. En säkerhetsnål. Och så ska det så den träs i tyget. Väldigt, väldigt snabbt. Den här delen som kommer nu är lite klurigare. Och du kanske inte har något problem med den, men jag har lite problem med den. Och det är att lägga de där resårbanden omlott. Och då skulle jag helst vilja ha en nål som går tvärs över, men jag kan bara inte få den tvärs över. Så jag får lägga den snett. Nu ska den sys ihop. Inte tyget, bara resåren. Och det är lite pilligt. Ganska mycket pilligt. Kanske någonting man måste hjälpa barn med om det här är någonting man vill göra med sina barn. Jag syr några stygn med raksöm för att få den att fästa och sen drar jag på med lite zigzag. Så. Äntligen. Nu är det bara att sy ihop scrunchen kvar och lägger du bara tygerna över varann. Och det här är ett tyg med fasta kanter som man behöver inte vika in. Annars om det är risk för att det delar sig så får man vika in kanten och sy. Den här delen blir inte den snyggaste delen, men den syns inte så det gör ingenting. Det är min grej. Det gör ingenting. Kanske. Det går två varv runt mitt hår. Nästa gång vi ses då ska vi göra en drömfångare av återbrukat material. Ha det så bra!